Välkommen till Melodifestivalklubbens intervjuserie där vi intervjuar artister som ska vara med i Melodifestivalen 2021. Och vi som sitter här heter Erik Persson och Yad Gafarian. Och idag har vi inte mindre än Kadiato med oss. Hej Kadiato! Hej. Vad kul att du ska vara med i Melodifestivalen. Ja, det ska bli så kul. Du är taggad nu. Hur känns det då? Du börjar närma sig. Är du nervös? Jag har inte riktigt hunnit bli så nervös än. Det brukar slå mig några minuter innan jag ska på scen, vilket är skönt. För då hinner jag inte stressa upp mig riktigt. Men det känns väldigt bra och jag är supertaggad. Och imorgon flyttar vi in på hotellet. Så då kanske det känns lite mer verkligt. Det blir som konstig kontrast när man är och repar i Globen. Och sen ska man hem och laga mat. Det blir liksom... Ja. Men imorgon... Men jag har fått känna på scenen i alla fall, hur den känns Att... det har jag. Det känns det bra? Känns det stort? Eller? Ja, det känns jättebra. Den är helt otrolig, scenen i år. Så det ska bli så kul att få köra. Du Kadiato, du är väldigt lugn och härlig, så det ska bli kul att liksom ställa lite frågor till dig, tänker jag. Mm. Vi börjar med det stora avslöjandet. Nej, alla vet väl att du kommer vara först ut i deltävlingen. Du startar hela Melodifestivalen. Hur känns det här? Alltså det känns helt otroligt. Det är så kul att jag har fått den möjligheten. Och det är ju en ära liksom. Det är så kul. Det är lite läskigt, men det ska bli så spännande. Och jag är sjukt taggad. Alltså, nu är det bara 3 dagar kvar. Jag kan inte fatta att det är så snart. Alla som inte har hört dig sjunga live måste få göra det, tycker jag. Så du är så grym. Jag var ju publik under Idolfinalen. Och jag liksom klappade händer och sjung med och skrek när du liksom sjung. Min kompis blev med mig. Fick lite ont i öronen. Så jag tänker att om Melodifestivalen hade haft en publik så skulle det sluta med skrikande publik och lite hörselskador. Nej, men jag undrar, vad har du fått för respons sedan du var med i Idol? Du har ju släppt en del musik. Alltså jag har faktiskt fått en jättefin respons. Nästan bara positivt och... av människor som längtar och tills jag släpper nytt och så. Och det har varit lite, där har jag känt lite press liksom. För att jag har velat släppa så mycket och göra så mycket. Men jag har aldrig känt att så här, alltså de låtarna som jag har släppt är liksom de enda låtarna som jag har känt att det här funkar liksom. Så det har varit lite jobbigt att så här behöva säga det kommer snart. Men i år kan jag verkligen lova att så här, det kommer en massa musik. Det kommer mer musik än det jag har släppt de senaste 2 åren. Du har ju också många olika stilar, brukar du ha på scenen. Och när du var med i Idol så hade du ju en durag. Och jag vet att Anders Bagge, han kommenterade, han bara, ja men du passar i badmössa. Och man bara, nej, det där är ju en durag liksom. Det finns ju sådana för män. Jag provade en. Det såg ut som att jag hade typ så här kalsonger på huvudet. Så det passar inte mig. Men på dig ser det ju så otroligt snyggt ut. Kan du berätta lite om din outfits nu? Vad får vi se? Kommer vi få se en durag nu också? Ni kommer inte få se en durag. Det kommer ni inte få göra. Men det kommer vara lite glitter. Hur kan jag säga? Men mer än så säger jag inte det. Det får förbli hemligt nu. Det är bara 3 dagar kvar. Så. Kommer du att röra dig någonting på scenen? Eller har någon spikat fast i ett hörn där? Jo, men det kommer vara lite rörelser. Det kan jag inte sticka under stolen med. Det är så mycket jag avslöjar faktiskt. Jag har hållit mig så länge nu. Så att nu om det bara är 3 dagar kvar så kan jag fortsätta på det spåret. Jag vet ju att du har utvecklats ganska mycket under din idolresa. Så när du ställde dig framför juryn så var du liksom en blyg tjej som inte vågade visa så mycket av dig själv. Till att du faktiskt förvandlade till den här popprinsessan. Din mamma sa ju även det. Hon visste ju inte att du hade allt det här i dig. Till och med familjen liksom för dem med, känns det som. Men kan du berätta lite om din uppväxt? Vad var det som gjorde att du inte riktigt vågade visa vem du är?
Alltså jag blev ju mobbad under grundskolan i några år. Och det är väl det som ligger liksom i grunden skulle jag tro. Sen har jag liksom alltid känt mig lite utanför i liksom bara allmänt i samhället liksom, och med mina klasskompisar och alla i min ålder. För till att börja med så var jag brun och jag hade inte samma hår som alla andra. Jag växte supersnabbt, så jag var ju liksom två huvuden längre än alla andra typ fram till gymnasiet. Jag var också större. Jag var överviktig när jag var liten. Så det var väl, alltså det var väl det som liksom som alltid har legat i grunden liksom, till att jag har varit väldigt blyg. Men sen nu liksom i äldre dagar så, alltså jag kan ju fortfarande uppfattas som den blyga jag liksom, men jag har väl mer insett att jag är introvert. Jag är väldigt så här, alltså jag tycker om att inte tjoa och heja hela tiden liksom. Jag sitter hellre och observerar och analyserar och sen pratar jag liksom. Så det är så som jag är. Men sen när jag går upp på scenen så vet jag inte riktigt vad det är som händer med mig. Jag går in i min lilla bubbla och bara kör. Så det är faktiskt två ganska stora kontraster mellan vem jag är som liksom privatperson och vem jag är på scen. Det är inte ovanligt vi hör det från artister, utan det är många som säger så faktiskt. Att de är inte den där utåtriktade privat, utan det kommer, de slår på en knapp när de går igång på scenen så att säga. Och sen så stänger Precis. De av när de går av liksom. Ja. Det kan vara en artistgrej kanske till och med. Det vet jag inte. Alla är väl inte så, men det är ganska många som man uppfattar det så. Mm. Men det är ju helt okej, alla är bara sin egen person. Och det är på något sätt så att stå på scen är ju inte riktigt ett normalt tillstånd, eller hur man ska säga. Det är ju lite artificiellt på något sätt. Precis, så att, men vi är glada att du vill det, för att vi som nu är vi extra sugna när det har varit som torka på underhållning. Nu blir vi glada när det kommer ett nytt avsnitt på en Netflix-serie som vi inte ens gillar liksom. Så, det är där vi är nu. Nu vill vi se något nytt och kul, så underhåll oss. Vi är jätteglada för det. Ja, det ska bli så kul. Hör du, de här om jag tänker på låtskrivarna som du har, det är ju fantastiska personer. De har ju med många bidrag också. Blir det lite svartsjukt att de har skrivit bidrag till andra också? Vill du inte att de ska bara göra för dig? Nej, alltså jag menar, de är ett grymt team. Det är de. Och de ska ha all eloge för mig. De är så underbara. Och första sessionen jag hade med dem, jag kände mig trygg redan då. Liksom. De är grymma och de har så mycket erfarenheter i bagaget. Och jag förstår att man vill skriva många låtar till många artister när man vet att man är så duktig på det. Liksom. Det är bara, alltså jag ser det med som att det är jättekul att de har fått möjlighet att ha med så många bidrag i år. Liksom. Det är... Ja, de tillhör ju eliten, så att det Precis. Är inte så konstigt. Precis. Vad handlar din låt i årets Melon? Alltså den, för mig handlar den om glädje liksom, och att man ska ha kul. Men om man kollar riktigt på texten och så handlar den om att man vill ha liksom en slags kärlek av olika slag, men att situationen inte riktigt tillåter det, så inte just nu typ. Men det är en låt som vinklar det på ett väldigt positivt sätt. För jag vet att man kan enkelt drunkna i de tankarna. Att säga, jag vill ha det här, jag vill ha det här, jag vill ha det här, jag vill ha det här. Men situationen tillåter inte det. Så att man liksom bara accepterar det. Och det kommer en dag för allt liksom. Så. Ja. Förutom årets Mellolåt så har ju din cover som du gjorde på Say Something blivit en stor succé. Den var ju med i en av USAs största serier. Liksom. Hur kändes det? Alltså, det var helt galet. Alltså, det är någonting jag tror att jag inte fattar alltså, än idag. Liksom, det är verkligen helt... Alltså, så långt har jag aldrig riktigt vågat drömma riktigt. Det är helt galet. Jag kommer ihåg att jag har suttit och kollat på Grey's Anatomy med min mamma. Alltså typ hela min barndom. Alltså de har ju hur många säsonger som helst. Liksom. Den serien har ju pågått
för mig sedan jag var typ kanske 7-8 år. Så det är helt galet. Vi pratar musikaliska förebilder. Mm. Vad har du där för någonting? Vilka lyssnar du på? Vilka tycker du är en inspiration för dig? Alltså jag lyssnar på väldigt, väldigt, väldigt mycket olika artister. En av mina favoriter är Sam Smith. Jag älskar hur hans musik är och hur kreativ han är och allt sånt. Men jag har också fått öppna upp ögonen extra mycket för Ariana Grande de senaste åren. Hennes musik är liksom, alltså den är så komplicerad men hon får det att se så lätt ut. Ja, sen lyssnar jag på några från England. Och då är det typ Becky Hill och Georgia Smith. Ja, jag skulle säga att det är de som ligger längst upp på spellistan idag. Ja. Men om man tittar på din spellista för Melodifestivallåtar genom år, vilka lyssnar du på då? Om du ska gå tillbaka, historiska låtar. Alltså de jag lyssnar på mest nu i efterhand är väl typ, alltså det är Euphoria älskar jag. Alltså den är liksom, det är min all time favorite från Melodifestivalen. En evighet med Carola är också helt underbar. Alltså det är så svårt, det är så sjukt många alltså bidrag och bra låtar. Men jag skulle visa på det kan de mesta av dem liksom. Det är samma för oss, vi har ju massor med favoriter. Precis. Ja, jag vet att när du var med i Idol så var du liksom den sista kvinnliga deltagaren mot 5 killar. Mm. Och du kanske använde dig av Gina Diravis tips och förvandlades till den här getingspindeln och sparka ut alla männen kändes det som. För du stod ju faktiskt sist på Idol-finalen. Men berätta, har det här, för jag vet ju att det var svårt för i alla fall tjejerna att ta sig vidare i tävlingen. Mm. Har det här påverkat dig som en kvinnlig artist? Känner du dig, har du en press nu inför till exempel Melodifestivalen? Alltså nej, inte riktigt faktiskt. Jag känner ingen press så från utsidan. Om det är någon press jag känner så är det väl den pressen jag väljer att lägga på mig själv för att liksom prestera som bäst. Men jag har nog blivit ganska bra på att liksom utesluta det jag inte kan göra någonting åt helt enkelt. För jag vet att press från utsidan hade bara spökat med min hjärna liksom. Så jag försöker hålla det så långt bort ifrån mitt tankesätt som möjligt. Den hårdaste kritiken och liksom allt sånt kommer ju från mig själv. Sen nu när Mello är över då, vad har du för önskeprojekt då? Alltså mina mål det här året är att skriva, producera och vara så kreativ som möjligt när det kommer till låtar. Jag vill spela in så många låtar som möjligt, jag vill släppa så mycket som möjligt. Alltså det är väl det som är mitt mål, för så som jag tänker kommer ju inte spelningar. Kommer inte spelningar liksom hända det här året heller. Så det vi får göra helt enkelt är att ladda upp med massa material och massa innehåll och massa låtar liksom, så man är redo sen när det kanske börjar köra igång lite. Vilka har du några önskesamarbeten då? Ja, alltså det hade varit en dröm för mig att få göra en låt med Sam Smith. Men sen, jag har inte tänkt på det så mycket. För jag känner att jag vill bygga upp min bas ordentligt först. Med mina låtar och vem jag är, så att folk liksom får ett bra grepp om vem jag är som artist innan jag börjar. Min fråga är, vilka ser du som liksom största konkurrenter i din deltävling? Jag vet ju att Nathalie tävlar ju i din deltävling bland annat. Ni är ju vänner. Precis. Alltså jag tänker inte konkurrent faktiskt det här
den här gången. Jag vet hur mycket det spökade med min hjärna under Idol när jag jämförde mig med alla och när jag lyssnade på hur de sjöng och så. Och jag vet ju idag att jag är bra på det jag gör. Liksom. Och jag tycker om det jag gör och jag vet vad jag vill. Så det känns så svårt att kunna... Alltså det är svårt att kunna säga vem min konkurrent är. För att den som vinner är ju den som folket vill höra mest. Liksom. Så det är ju liksom... Jag vet inte hur jag ska tänka kring det. Men jag har nog valt att inte tänka på det alls. Bara för att så här, vi alla är olika artister och vi alla är bra på olika grejer. Så det känns inte riktigt fair att säga att någon är ens konkurrent. Riktigt. Är du redo för att komma iväg till Eurovision då? Känns det så? Ja, 100%. Alltså om den möjligheten kommer, då står väskorna redan packade och jag är redo att åka. Lisa frågar också, vilken Melodifestival-låt önskar du att du hade fått sjunga om du hade fått välja? Då hade det varit Euphoria. Den är så häftig, alltså det är hela det numret liksom. Det är bara, det är en helt annan galax känns det som. Det är verkligen, den är helt otrolig. Dina vänner och familj har ju betytt mycket för dig och det fick man ju även se på Idolresan. Och det var roligt där under audition, ni välte ju hela dörren. Ni kanske inte fick någon faktura, hoppas jag. Nej, inte. Vi fick inte det som tur var. Men hur har de supportat dig nu inför Mello? Alltså jag tror att jag har det bästa supportet någonsin. Alltså min familj och mina vänner är, alltså de är guld värda. Utan deras stöttning och liksom tro på mig. Ja, då hade jag ju fortfarande känt mig väldigt, väldigt ensam. Men de är helt otroliga och de ska ha all kärlek från mig. Hur känns det att de inte kan vara på plats då när du väl kommer att få stå på scen? Alltså det känns ju tråkigt såklart. Det känns ju jättetråkigt. Men samtidigt så visste vi alla lite vad det var vi liksom skrev upp på när vi sökte till Melodifestivalen. Vi visste ju liksom att det kommer inte vara med någon publik. Och jag räknade ju liksom med att ingen alls skulle få vara där. Men det känns väl ändå okej, alltså känner jag, för jag har ingenting att jämföra med som tidigare. Alltså jag har aldrig varit med i Melodifestivalen tidigare. Jag var med i Idol, men det är ju lite andra, det är lite olika syften ändå. Liksom. Idol är en period på 3 månader och Melodifestivalen är liksom ett uppträdande med en och samma låt. Så jag har ingenting att jämföra med. Så jag tänker att om jag söker om några år till, då kommer det ju bara kunna bli bättre liksom. Då tror jag att vi har de frågorna som vi kan ställa. Så att vi gör så här då, att jag säger tack så hemskt mycket för din medverkan här idag. Vi tycker att det ska bli jättespännande att se vad du har i fickan nu då, och bjuda på som första artisten i hela Melodifestivalen. Och jag önskar stort lycka till, kick i baken och allt vad man säger. Tack så jättemycket. Jättespännande, Kadde. Nu ska vi få se dig ta fram honungsrösten igen. Fantastiskt. Stort lycka till nu. Ha det bra. Tack så mycket. Tack.